Hörra, vänta. Vi kan ta ett kort tillsammans. För jag vill aldrig glömma den här dagen när du var och hälsade på i morgonshowen. Så, titta in här nu, Pio. Så. Nej, men nu är vi lite väl snygga. Speciellt du. Kan vi inte göra någon riktigt ful grimas? Ja, okej. 3, 2, 1. Grimas! Så. Nu ska vi kolla. Åh! Den blev ju jättesnygg! Wow!